På tisdag fyller tidningen Dagens Nyheter 150 år och det firade man på måndagskvällen med fyrverkerier och en stor fest här i Stockholms stadshus. Så här ser några av de gäster som vi träffade på väg in till festen. Mina föräldrar bytte från DN till Svenska Dagbladet när jag var liten. Någon gång under Vietnamkriget. För de tyckte DN var för vänster. Men, så jag är egentligen uppväxt med svenskan. Men sen bytte de tillbaka till DN när jag började skriva i den. Men jag är en stor vän av DN och det skulle jag vara även om jag inte skrev i den. Vilket är ditt starkaste DN-minne? Det är nog den 11 september 2001. När jag var på redaktionen under terrorattackerna och gick ner från på stanbilagan där jag arbetade och tittade på hur redaktionen la upp arbetet. Det var väldigt kul att se en stor nyhetsredaktion i sitt mest intensiva arbete. När stämningen var så tryckt att man liksom kunde ta på dem. Och den sortens journalistik har jag själv inte riktigt ägnat mig åt. Så det var därför det var så intressant. Det var nästan som om det blev ett studiebesök på min egen arbetsplats. Var det tyst eller var det högljutt? Kan du beskriva hur såg det ut på redaktionen den dagen? Det var det som var intressant. Det var alldeles tyst. Först ett möte och sen var tyst och arbetsamt. Jag har faktiskt kvar DNs första sida och DN den morgonen som vi vaknade upp och Palme hade mördats. Så det är nog det starkaste jag kan komma ihåg. Vart har du den tidningen just nu? Den har jag i min garderob, väl inpackad, som ska visa mina barn och barnbarn och sådär. När tar du fram den? Nej, men jag tog fram den nu när vi flyttade. Det var därför jag kom på det, då hittade jag den igen. Och så är det samma år som min äldsta son föddes, så därför kommer jag ihåg det extra mycket. Det händer ju mycket i medielandskapet just nu. Vad tror du är de största utmaningarna för DN och andra stora mediehus? Att få finansiering på nätet. För att jag hoppas verkligen att DN får finnas, men jag tror att det är nätet som kommer gälla i framtiden. Vad har du för relation till Dagens Nyheter idag, förutom att du skriver i den? Jag har en ganska känslomässigt omtumlande, måste man ju ändå erkänna att den är. Jag älskar vissa skribenter och jag älskar vissa delar i tidningen och andra delar i tidningen väcker en viss... Du vet, det väcker vissa tankar som är så här, men va? Hur kan man säga på det här sättet? Och vilka delar tänker du på då? Nej, men ibland, jag håller ju inte alltid med ledarskribenterna måste man ju säga, men det är kanske därför just som ledarsidan existerar. Men jag älskar stora delar av det de gör på DN Kultur och i helgmagasinen och så vidare. Vilket är ditt starkaste DN-minne? Mitt starkaste DN-minne, det låter ju faktiskt lite egocentriskt att säga det, men det var just när en lärare i Rinkebyskolan kom med den här då stora tidningen och sa så här, titta, din dikt är med i den här tidningen. Jag bara, oj, vad är det här för tidning? Ja, det här är en jätteviktig svensk tidning. Och det var, jag blev väldigt rörd för att mina klasskamrater blev så imponerade. Ingen av oss hade ju den här tidningen, så att det är mitt starkaste DN-minne. Men i övrigt så är det ju mest trista nyheter. Allt ifrån tsunamin eller mordet på Olof Palme eller mordet på Anna Lind. Och det är sådana saker som, det är starka minnen som man helst inte vill minnas. Vilket är ditt starkaste DN-minne? Det var, måste ju vara första gången man hade en riktig text i tidningen. Absolut. Det var ju en... skräckblandad förtjusning. Dagen innan framförallt var det ju riktigt läskigt. Man tänkte, det här, gud, nu kliver man ut på det stora över ett stup liksom. Men sen kände man att det var ju mest kul faktiskt. Så sen blev allt mycket enklare efter det. Har du sparat den tidningen? Självklart. Jag brukar faktiskt försöka spara. I början sparade jag ganska många tidningar där jag hade texter, men sen har det väl blivit lite för många för att det ska finnas plats i den lilla lägenheten för att spara allt man gör. Men det är kul att ha kvar sen. Jag tror kanske inte nu, men om 150 år kanske. Jag är så nyfiken, vad handlade din första text om? Cyklister. Att vi måste våga lyfta frågan om cyklisternas bristande integration i det stockholmska trafiksystemet. Det var ju en ganska satirisk text då, som mest var tänkt att driva med sverigedemokratisk retorik. Men det som hände var att dagen efter så kom det fram otroligt många människor och sa att gud vad bra att någon äntligen lyfter den här frågan. Jag kände att oj då, jag skulle skoja lite men lyfter någon form av tryckkokare där. Men det var den första riktiga texten det var.
Det händer ju mycket i medielandskapet just nu. Vad tänker du är de största utmaningarna för DN och de andra stora mediehusen? Ja, naturligtvis att vara fortsatt relevant över tid. Och i den, alltså vi kan ju titta här på den tidning som gavs ut för 150 år sedan, så är det ju, kanske inte vi idag skulle tycka att det här är en bra tidning. Men då var det ju rätt i sin tid, och på samma sätt så måste vi vara det nu i vår tid och sen i nästa tid. Och exakt hur det ser ut, det vet väl varken ni eller vi, men vi provar oss fram och ibland känner man att det här är bra. Ibland tittar man tillbaka några år, vad tänkte vi egentligen med det där? Men om man aldrig provar så finns det ju ingen chans att man hittar rätt. Så vi får fortsätta experimentera oss fram, men grunden är ju att tala om vad som händer i världen på ett så bra sätt som möjligt som folk vill läsa. Det kommer man ju aldrig runt.